Och här är en annan stark person inom Saab-andan, Erik Karlsson på taket. Han är många som känner till när man nämner Saab. Han var ju känd för sina framgångar i en rally. Han har ju varit nära bilarna som ni ser där och involverad på sitt sätt. Hallå, hallå! Hej, hej! Hur är läget? Ja, det är strålande tider. Nu kommer jag in i ditt fina garage här där du håller till. Du har en lite udda Saab. Ja, det är en Saab 9-3 och Saab 9-3 är väl inte så märkvärdigt i sig, men den här är ju då med dieseldrift och det är väl kanske inte så mycket racing över det, men den här har gjort fina framgångar med det här konceptet med hela uppbyggnationen med väghållning och bromsar och dieseldriften framförallt som är lite unikt på sin tid. Den är ju skapad med hjälp av fabriken i Trollhättan där och sen är det ju ett externt team som har drivit den där som heter Swedteam Motor. Men hur kommer det sig att du köpte den här då? Dels hade jag ju sett den historiskt så att säga på banorna när det begav sig på den tiden när de var stora och hade sina framgångar. Och sen så har det varit tyst en ganska lång stund och man har väl funderat då och då vart de där bilarna tog vägen. Men sen kom det ut en annons på ett forum som heter Racea som säkert många känner till. Och där såg jag att den fanns och då kände jag igen den personen som hade den för det var ju ganska nära där jag bor helt enkelt. Därifrån så var det bara 10 minuters resväg. Så då åkte jag dit och tittade på den och bedömde den som att den var bra skick och lite osäker funktion på motorn så att säga den startade inte. Vilket var känt och helt klart uppgjort. Så vi diskuterade lite fram och tillbaka och sedan så gjorde jag affär och släppte med mig den där hem då. Jag har ett hjärta för Saab. Jag har jobbat länge med det varumärket som mekaniker och gillar det märket. Och nu hade jag chansen att få äga den själv då, så att säga. Och det kanske inte kommer sådana tillfällen så ofta och så då tänkte jag då passar jag på. Men när jag tittar på den så ser ut att vara jättefint skick den här. Ja, men den är i ett fint skick och den är väl underhållen också. Den har ju såklart spår efter användning eftersom det är en racingbil och de har kört med den så har den ju också blivit utsatt för diverse kontakter och sådana där saker. De har ju också reparerat den och underhållit den därefter så att absolut ett bra fint skick och den har inte varit utsatt för någon annan slitage som vägsalt och sånt såklart som andra bilar blir i dåligt skick utav. Den här har ju varit förskonad ifrån sådana saker. Så att ja, den är fin. Men hur vanligt var det att de tävlar med diesel? Ja, de var tidiga med det. De var bland de första om jag har förstått det hela rätt där. Så det var ju många som tyckte att det där skulle väl inte vara något att hålla på med. Det var ingenting som var racing med diesel som drivmedel då. Men de visar ju snart att det var ju lyxsamt i alla fall inom långloppsracing då. För de kom ju ganska långt på en tankmängd då. Som gjorde att de kunde ligga ute i några varv extra eller en bra stund extra innan det var dags för dem att komma in och fylla på sin tank. Då. Och då kunde de ju köra den tiden på banan och slippa att stå i depån. Om jag minns rätt nu så är ju karossen 2005 och det är en rå kaross som den är byggd på så att säga. Så den har aldrig varit vägregistrerad utan hela tiden varit en racebil från dag ett. Så den har ingen identitet med något chassinummer eller något sånt utan en helt rå bil som är uppbyggd. Och sedan så har den varit använd sedan dess och fram till 2009. Det var sista tävlingen som bilen användes då. Och det var på Mantorp Park här i närheten där jag bor och det var faktiskt så att den vann den gången. Och sedan så gjordes det en uppdatering då, för då nu när man tittar på bilen så har den ju ett modernare utseende än 2006 då. Så de gjorde en uppdatering till den här 2008 faceliften som den har än idag då. Och vad ska du ha den till då? Dels var det en utmaning som sådan, den startade inte och det var lite bryderier, det var en del personer som hade försökt att få liv i den där och inte kommit till vägs ände eller inte haft möjligheter eller på något vis bromsats upp i alla fall. Så det var en liten utmaning att få den att gå och det lyckades jag med efter, det var inte helt enkelt men jag fick den att gå. Och sedan så gjort en omfattande service och kolla bromsar och allt såklart för den har ju som sagt varit avställd länge. Och sen har jag ett intresse av att köra track days och banträffar med Saab Turboklubben och där kommer den väl till pass faktiskt. Så det är anledningen just nu att jag har den. De hade ju flera bilar samtidigt så att säga som de körde med så det var ju en bensindriven och en dieseldriven som var lackerade på samma sätt och tillhörde teamet då. Och då är det ju den som är här i mitten då, som är den som jag har då. Och sen är det de andra bilarna som används. Och det här är den äldre generationen på Saab där som fanns upp till 2002. Och de här två är den senare generationen då. Där är ju lite fartbilder. Och det ser väldigt bra ut när Saab ligger före ett annat starkt varumärke. om man får anta att den har kört om där såklart. Och här är en annan stark person inom Saab-andan, Erik Karlsson på taket. Han är många som känner till när man nämner Saab. Han var ju känd för sina framgångar i en rally primärt, men han har kört andra. Han har ju varit nära bilarna som ni ser där och involverad på sitt sätt.
Det som skiljer är ju egentligen hjulupphängningen, det är väl det primära så att säga. Det sitter ju sådana här fjäderben från Öhlins på den som gör att väghållningen är ju klar förbättring emot det som Saab kunde leverera. Bromssystemet är samma sak där, det är ju vanliga glidbromsok på den som sitter på standardbilar också. På den här sitter de här från Turbo X-modellen som hade den största diametern som fanns att köpa hos Saab, då, 345 mm. Bromsbeläggerna är ju sådana som tål högre temperatur, så det är ju inte Saabs egna, men det är det formatet på den som Saab hade från början. I övrigt så är det ju det som du kan handla över disk så att säga, som sitter på bilen, för den gick ju i en sån serie som heter Standard Production, så att även om de kunde eller ville så fick de inte det på grund av reglementet då, utan de var styrda efter det. Nej, här är inte standard. Här har de anpassat efter det som behövs nödvändigast. Inga komfortgrejer precis. Och framförallt få stort fokus på säkerheten med skyddsbågen som är här inne i kaross. Ja, för att dels stadga upp karossen och även skydda om man skulle råka ut för en olycka eller bli påkörd eller rulla runt eller vad som kan hända. Ratten är ju den är ju sån som man kan knäppa loss för att komma in och ur bilen snabbt. För det har gått med långloppsracing. Då ska ju ett förarbete ske med enkelhet och snabbt så att säga. Så det ska inte vara något krångligt att hoppa in och ur bilen. Så då får man ju en enklare in och ur hoppning om man tar bort ratten och hänger upp den här då. Så det är ju en sån förändring som är mot standardbilen. Sen är växelspaken, det är en vanlig Saab original. Men den är uppflyttad ifrån karantunneln som den sitter på annars till högre för att det ska vara behändigt att byta växel. Man har inte så långt ifrån ratten då till växelspaken här. Men instrumentpanel och sådana här saker är Saab original. Och på panelen här så är det lite strömbrytare, det är ju inte original men det är ju väldigt nedbantat emot vad det ska vara på från början. Värmepaket finns ju inte kvar utan det är bara en vanlig fläkt för att blåsa bort eventuell imma på rutan. Och sen har de satt in en vindruta med elslingor i då, så man kan få bort imma om det skulle vara regnväder och man sitter och blir varm här inne så blir det lätt imma på rutan. Men det har de löst med elslingor på vindrutan och det är otroligt effektivt. Här ser man ju lite mer av motorn än vad man gör på en serieproducerad bil så att säga. För där har du ju en plastkåpa som på många andra moderna bilar. Man ska inte blotta någonting om motorn. TTID heter den och då är det alltså för att det är twin turbo. Det är 2 turboaggregat till motorn så att säga. Ett för lågfart och ett för högfart. Och den är på 1,9 liter och en 4-cylindermotor. Och den är italiensk, är den, så den sitter i Fiat och Alfa Romeo bland annat. Den är ju på 180 hästkrafter då från början och sen är den ju en optimerad programvara som jag fått hjälp med och göra den. Så den är på 245 hästkrafter nu istället då. Så det gör ju en ganska stor skillnad och sen har den ett väldigt högt vridmoment och det är det som gör att den passar väldigt bra till långloppsracing så att säga, för du kan ligga på ganska höga växlar och ha ett bra flyt med bilen utan att behöva överanstränga den på det viset som man gör på en annars högvarvig motor då. Men du har ju inte bara Saab i garaget? Nej, det verkar finnas lite annat här också. Saab och Opel har ju hört ihop, inte alla tider men väldigt lång tid i alla fall. Så det finns en koppling där faktiskt. Så det finns en Opel här också. Vad är det för någonting då? Det är en Opel Corsa och den är ju också känd. Kanske som Saaben här för vissa så finns den här Opeln också känd. Den har inte jag någon ära i på att jag har skapat den på något vis utan jag köpte den i ett trasigt skick. Det verkar vara min grej eftersom jag köper en trasig Saab så köper jag också en trasig Opel. Och den har också motorproblem på ett helt mekaniska problem. Den var trasig så vevaxeln var av. Så den Opeln tyckte jag att det var lagom att skaffa nu för jag hade lagom fått ordning på Saaben och den fungerade tillfredsställande. Den har saker kvar men inget som är akut. Utan då tänkte jag då var det dags att ta något nytt. Och då var det en Opel Corsa som är väldigt speciell för den är byggd med massa extra saker som inte sitter på Opel Corsa normaltvis. Men den är också laglig att framföra på vägen då, så den är ju SFRO-registreringsbesiktad som det heter då. Så man kan få köra den på allmän väg fast den är väldigt extrem. Det är meningen att det ska ner en motor där då, en 2-liters motor, en sån C20 LET som de heter. Och den sitter i Vectra och Calibra bland annat och det är ju en sån 2-liters motor som med överladdning. Som den har varit en sån från början också så det blir ingen förändring utan det blir bara en renoverad och uppfräschad variant med ordentliga kolvar och vevstakar och sådär så det ska klara av hästkrafterna lite grann. Ja, här är väldigt kraftigt modifierat. Man känner igen formen av instrumentbrädan här också. Den är ju en Opels egen men sen har de gjort en annan ytbehandling på den, flockat som det heter. Och sen är det ju ratten och stolen är ju väldigt långt bakskjuten för man ska få viktfördelningen så mycket som vikt som möjligt bakåt. För all vikt ligger framänden på en sån här.
Så den är ju, rattstången är ju förlängd och de flesta reglagerna som man behöver nå ifrån förarplatsen är ju flyttade till ratten här då. Och sen är det ju ett spakställ som gör att man får en enkel och snabb växling utan att hoppas förhoppningsvis inte missa någon växel. Och sen är det hydraulisk handbroms till den här också. Och sen är det stående pedaler här. Det brukar normalt sett vara hängande på en sån här bil. Men det står ju i golvet som man ser där istället då. Och skyddsbur har den ju som Saaben har också då, för att styva upp karossen helt enkelt och även säkerhetssynpunkt såklart om man skulle råka ut för en olycka. Och sen har vi ju 6-punktsbälten här så man sitter fast ordentligt också i de tillfällen man behöver det. Och sen har du originalbältena när man ska åka en kortare tur här till exempel. Kan man räcka med vanliga 3-punktsbältet. Det var en redig bakvinger på den här. Ja, den är ju lite inspirerad av rallycross kan jag tänka mig. För att den personen som har skapat den har ju hållit på med rallycross och man kan ju se att den har hämtat inspiration ifrån den saken, helt klart. Det är ett luftintag uppe på taket där som ska leda in fartvind helt enkelt till kylsystemet. Då. För de har ju valt att placera kylaren i bakluckan så att säga, där man normalt sett ställer in sina matkassar eller bagaget. Helt enkelt. Där står det en ordentlig kylare med fläktsystem till. Då. Och det är ju för att motorrummet från början är inte så väl tilltaget på en sån här bil och nu när man valt att sätta in en lite större motor och sen framförallt med en ordentlig turbo på så blir det ju ingen yta kvar för kylaren. Så då har man ett vattenledningssystem, en pump som cirkulerar till kylan här bak och sen så får man in lite fartvind via taket istället för att det sitter fram i grillen. Då. Här ser man ju tydligt det här breddningskittet som är monterat och här uppe är det ju standardbredden på bilen och så ser man att det går ut vid lyktan här ungefär. Så det är den här extra delen som är utöver standardbredden på bilen. Och det är likadant på framskärmarna för en breddning så att säga och de är helt i plast och här bak så är det plåt som övergår till plast. Här är motorn och den är ju då borrad till första överdimension och sen är det ju smida kolvar och H-profilsstakar som det heter för att det ska vara hållbarhet och tillförlitlighet som gör att man förhoppningsvis slipper att riva det där hela tiden. Då. Och sen är det ju toppen i ordning med slipade ventiler och den var ju anpassad innan med flöden och sådana där saker så det är den som var med från början. Så att jag bygger den så grundligt som det går och med de sakerna som finns att få tag i till de här Opel-motorerna. För hållbarhet helt enkelt och sen att jag vill ta ut en hel del prestanda i alla fall så att det ska hålla men inte extra extremt kanske som föregående ägare. Ja, just nu så har jag fått, även om det finns delar så var det just nu lite tråkigt att vissa saker var lång leveranstid på av lite olika anledningar så att det har blivit uppbromsat under några månader här men så fick jag, det var kolvarna som hade hamnat på vilovägar. Men de har jag fått och sen har jag börjat att sätta ihop den nu då, så att det ska bli, hårdvaran ska bli klar så att säga så jag kan montera ner det i motorrummet igen. Och därefter då ska jag börja installera den motorstyrningen som ska vara till. Och sen är det även den övriga elektroniken i bilen som ska kopplas in till blinkers och till torkare och allt, hela den biten för det saknas också i dagsläget. Då. Och sen den övriga elen med belysning och de här sakerna ska installeras också. Vad är det här för någonting då? Ja, det är sonens tävlingsbil som man använder i Clio Junior Cup som det heter då, som finns för ungdomar som är mellan 14 och 18 år. Så det engagerar vi oss i nu på sommarhalvåret passar det bra. Men den här ser ut att vara trasig. Ja, just nu är det lite bekymmer med den faktiskt. Vi har kört en sån här testdag och då tyckte jag att jag hörde ett arbetsljud i motorn som inte var det vanliga. Och då rev jag ner oljetråget för jag misstänkte att det var i nederdelen på motorn och då visade det sig att lagren till vevstakarna hade fått lite skador i sig så att säga. Så det är begynnande men jag ville bromsa innan det vart större haveri så att säga. Och då ser man ju i lagret här att materialförflyttning och det är ju inte så lämpligt. Utan då blir det oftast ett ljud och till slut så skär ju motorn såklart om man inte stannar upp det. Så jag ska försöka att beställa till delar här så fort det går att få ihop den för inom några dagar här så ska vi iväg till tävlingen som är på Kinnekulle. Hur funkar de här klasserna? Det är en vanlig standardbil med bur då? Ja, det är precis enhetsklass som det heter så att alla ska ha hyfsat jämbördig konkurrenskraft så att säga. Och då har man ju en Clio-modell som är styrd till det här som generation 1 och sen så får man göra den så bra det går enligt reglementet och det är väldigt styrt för att man inte ska fara iväg med massa saker utan det är ganska åtstramat för att göra det vänligt för folk att hoppa in i det här
motorsporten. Men går det att få tag på grejer till en sån här Clio då? Ja, det gör det till viss del. Antingen får man ju samla på sig själv där man ställer bilar hemma på området om man har möjlighet till det. Och sen i de tillfällen det kommer ut sådana på försäljning. För de är ju inte jättevanliga idag, även om de har sålts i stora volymer på sin tid. Då. Men nu börjar det ju försvinna iväg eftersom bilarna inte har sånt värde längre för gemene man. Och även upprostade såklart. Även om folk skulle vilja åka så kan de försvinna den vägen. Hur stora är motorerna då? Motorerna är på 1400 kubik då, eller 1,4 liter som man använder sig av också. Då. Och det är ju en standardmotor som Renault har tillverkat och som sitter i den här modellen från början. Så det är inget tillåtet att ändra någonting, utan den ska vara som den var när den kom från fabriken. Man får göra lite grann med avgassystemet och ändra till en lite grövre dimension. Och så får man leda in luft till luftburken här så att den blir något förbättrad. Men i övrigt så är det ju orört så att säga, med den mekaniska delen. Och den är ju en typ av insprutning på den, en väldigt tidig variant. Men den är inte tillåten att ändra någonting på med bränslemängd eller med tändkurva eller sånt där. Utan helt standard ska det vara. Ja, däck är ju som tur är inte bara standard, för då kanske det inte blir lika roligt att köra. Utan där har de tillåtit ett specifikt R-däck som det heter då, som är ett mjukare däck som är anpassat för racing, som gör att man får en bra kontroll på bilen helt enkelt. Så att det blir, den effekten som finns är ju inte så hög, men man kanske kan vara effektiv på banan istället. Och då kan det vara fördel att man kan ha kontroll i svängarna så man kan hålla upp farten och sådana där saker. Så det är en rejälare stomme i de däcken och ett bättre fäste. Bromsar är standard, det är trummor bak som det är från början på de här då, och sen är det en skivbroms fram på dem. Och där är det ju standardgrejer, men att det är tillåtet med ett belägg som tål högre temperaturer så att säga. Så det finns också i reglementet vilka som man får använda. Så att det ska ju vara säkert att köra bilen också så man inte tappar bromskraften där mitt i en inbromsning. Så där har de ju också ordnat så att det blir tryggt och säkert. Men det är styrt ändå så att säga, det är inte fritt med bromsarna, men det finns vissa belägg som är tillåtna. Är det dyrt då eller? Det beror på hur man ser det. Det är ju, många tycker att det är en bra instegsklass för att komma igång. Det är dels att det riktar sig till ungdomar, så att säga att man är 14 år och får köra en hel vanlig stor bil med kaross och dörrar. Och sedan så är det ju att anledningen till att det är åtstramat med reglementet är ju för att det inte ska vara så mycket att man måste ha stor plånbok för att kunna hävda sig, utan det blir ändå styrt till att du får inte göra några större förändringar på bilen. Och då är det ju ett bra sätt att hålla ner kostnaderna så att säga. Vi har sett på 3 tävlingsbilar eller vad man skulle kunna säga att det är. Banbilar. Ja. Men här har vi en puck, står det, i fronten. Precis. Ja, det är en vanlig kommentar man får. Vad är det där för någonting då? Men det är ju faktiskt Puch som har tillverkat de här en gång i tiden, eller börjat och startat med tillverkningen. Och sen är de ju väldigt förknippade med Mercedes, för det är ju det som är Mercedes G-klass som folk anknyter till när de ser en sån här bil. Och det är ju det som den stora marknadsföringen skedde genom det med Mercedes-handlarna. Och det här är i grund och botten en Mercedes också, men jag har gjort en liten förändring på den genom att satt sådana emblem som finns att köpa så att säga. Så att den är reggad som en Mercedes, men utsida och insida är en puck. Jag säger Puch då, det måste man ju också nämna för att nu är vi i Östergötland så då är det puck. Liksom. Ja, precis, det är lokalt. Mm. Ja. Nej, men det är ju inte så många som känner till den här anknytningen till det här varumärket så att säga. Men de har gjort terrängfordon i lite olika former, och det här är ju ett riktat terrängfordon, det är därför anknytningen finns. Men idag så ser man dem som SUVar som far fram in i stan istället så att säga, så de har inte så mycket kvar att göra ute i skogarna. Men på den här tiden då, den här är från 1980 och 79 är vi första årsmodellen, så att då var de ju inte styrda till att köra i stan precis, utan då var det en dedikerad bil för offroadkörning eller där det var dåliga väglag helt enkelt. Men vad är den här för historia? Är det en gammal militärfordon? Nej, den är civil från början så att säga. Och den har ju varit en bensinmotor från början, då, en 230 som de heter. Och sen under sin levnadstid så är det någon som många andra då, som har konverterat den till en dieseldriven variant istället så att säga. Så man har monterat en dieselmotor och sen registreringsbesiktat den. Så där har jag gjort med pappas gamla Ford en gång i tiden. Det var inte lika uppskattat då. Nej, det där är servicevänligt. Nu är det en 605, en turbodieselmotor då, som är väldigt populär på alla möjliga tappningar. Jag använder den till att dra släpkärra med av de här bilarna som vi har pratat om tidigare. Så att, ja, jag har hållit på med de här i väldigt många år, säkert 15 år om inte annat så. Och jag har säkert ägt lika många om inte fler, så att säga 20 stycken säkert genom åren. Så att jag har läst på och skapat förmåga att hantera de här bilarna så att säga. Så att många tycker att de är väldigt speciella, men jag tycker inte det, utan de är väldigt enkla precis som
många andra bilar så att säga. Så att, de har sina egenheter, men läser man på och lär sig om de där sakerna så funkar det väldigt bra och enkla att arbeta med. Det är robust och tilltänkt och grova dimensioner lite överallt. Jättefin klädsel är det. Den är ju också det här klassiska rutmönstret som Mercedes har haft på både personbilssidan och på de här SUVarna så att säga. Så att, nej, den tycker jag matchar lite grann mot dels den här färgen som är på utsidan då, såklart, och sen även den tidseran som den kommer ifrån, så anknyter många till. Tänk de här tygerna som görs idag i bilar, den hoppar in och ut och sen efter ett år så ser man här, och den här är alltså 40 år. Och tyget är liksom gjort för att nej, men det ska ju hålla, det ska inte vara det som tar död på bilen. Va? Men du har varit i offroad-svängen kan jag gissa då, eller? Ja då, det har jag allt varit och tävlat i viss utsträckning också. Det finns något som heter Challenge. Då åker man ut och blir tilldelad en karta och lite kontroller som man ska åka ut och fånga och fotografera och greja. Så det är intressant tävlingsform det också, men det är många år sedan. Men det har jag varit. Sen har det varit bara träffkörning så att man träffar kompisar och åker ut och kör lite tillsammans. Så det är jättekul. Jag ser att den är förberedd för att köra i skogen, för du har ju både snorkel och stora däck här. Ja, precis. Nej då, den ligger väl kvar så att säga i bakhuvudet någonstans, och sen ser det ju häftigt ut också såklart. Men får man en lust någon dag att återfalla till offroadingen så blir den klar i alla fall. Då behöver jag inte fundera på den saken. Och de är lite speciella de här också, för de har ju diffspärrar som det heter, där man kan blockera fram- och bakaxel så att hjulen snurrar i samma rotation oavsett underlag då, så att säga. Och det har de ju från standard i fabrikstillverkningen då, vilket många andra bilar har som eftermonterat om man ska offroad-anpassa. Vilka fantastiska roliga bilar du har. Jajamensan, tack så mycket. Jag tänkte så här, att jag droppar förbi någon gång framöver när det är en banträff eller sånt där. Det går då får man väl se hur det går med Saaben och ett annat, och Opeln och Clion kanske, jag vet inte. Nej, precis. Nej, men det finns så många sådana tillfällen och det är alltid välkommen, så ska vi visa något roligt den gången. Får vi säga på återseende då. Tack så mycket. Hej på det. Hej.